Pearl Harbor. En japansk dokumentärfilm. Ja, om fjärilar. ...1985 passerades drömgräns efter drömgräns i friidrotten. 1985 blev den europeiska fotbollens svartaste år. 1985 fortsatte svenskarna att vinna de stora tennisturneringarna. 3-6, 6-4, 6-2. Året börjar med skid-VM i Seefeld. Vi hoppas på Gunde Svan och han infriar förväntningarna. Och här kommer Gunde Svan. Här kommer Svan vid 9,7 kilometer och det är full fart på svensken som ni kan se. Klockan går upp mot 26.30 där. Och då har han 14 sekunder på sig att straffa finländaren Härkönen. Men Gunde har en liten bit kvar. Härkönen har alltså 26.44. Och han kommer inte att straffa den tiden, men han kommer inte att vara så många sekunder efter. Han ligger ungefär på samma tid som Thomas Wassberg, Svan. Något sämre, 26.55,1. 26.55,1 för Gunde Svan vid 9,7 kilometer. Gunde har varit ute i 53.30. Där! Nu vill vi gärna ha en bild på Gunde Svan. Aj, aj, aj. Var är du någonstans? Där är Gunde Svan. Han har varit ute i 53.50. Och nu ser ni att Gunde har tappat lite mark här. Ja, Gunde verkar lite sliten här. Kanske han sa åt mig här igår att han skulle ta det lite lugnt i den här tunga backen för att orka sen på slutet. Men här har han tappa lite för mycket mark. 53-54 noterar vi för Gunde Svan, som där tittar snett på en åkare, för han kommer inte riktigt förbi i kröken. 53-11,3 för finländaren. Harri Kirvesniemi 53-11,3, och det är tredubbelt finländskt också vid 19,7 kilometer. 1-17-56. Och här kommer ledaren i tremilsloppet. Ingen tvekan om detta. Gunde Svan har åkt oerhört 20 sekunder knappt. Oj, vad han har kört. Nu har han bara 15 sekunder kvar. Så stakar han och stakar han och stakar. Och jag tror nog att jag tar säga att han stakar mot en medalj. Gunde Svan kommer att ta ledningen i trebilen. Han kommer att göra det med marginaler. Oerhört fort på slutet. Klockan stannar då på där, 1:18:24,1. Och det är dubbelt svenskt i trebilen just nu. Så börjar en nervös vänta. Där är Kirvis Nemi. 1:18:22 har han varit ute i. Nej. Han klarar inte. Han kommer inte att klara det här. Nej. Gunde Svan. Är det en världsmästare som sitter här bredvid mig? 1:18:24. Det är Karvonen som kommer. Det är Karvonen som kommer här. Och Karvonen är efter. Wassberg får en bronsmedalj. Och här borta kommer Kirvis Nemi. Och Kirvesniemi kommer alltså inte att klara av att slå Gunde Svan idag. Och Gunde, säg någonting nu när Kirvesniemi går över mållinjen. Ja, klockan visar ju. Ja, klockan visar, ja. Här kommer en mycket, mycket trött Harri Kirvesniemi över mållinjen. Gratulerar, Gunde, säg någonting nu. Ja, tack. Va? Tack, tack.
Forsberg och Svan. Kommer de ihop, tror du? Kan det vara så? Det är väl kanske mycket som talar för det. Och här dyker de upp. Här kommer de båda, va? Ja. Gunde Svan har nu varit ute i 39 och 30. Det ser ni där själva också. Och då kommer Gunde att vara i paritet med Desolt här uppe. Ja, definitivt. Vi ska se här nere när han har 25 sekunder kvar. Där vi har vårat märke. Det är Vasper som ligger först och Svan ligger tvåa. Och där har Gunde 25 sekunder på sig. Och då kommer väl Gunde ha chans att ta ledningen. Ja, det blir nog några sekunders ledning här för Gunde. Jag undrar jag vad Thomas Vasper tänker just nu. När han inte har chansen att gå för fullt denna dag. Och när Gunde Svan är i bakhasorna på honom. Det hade han nog inte riktigt tänkt sig den här dagen. Vad får vi för tid på Svan? Strax stannar klockan på 40 och 14. Han leder med 5 sekunder och 6 tiondelar. Ja, då börjar det väl att peka åt rätt håll så att säga. Och vad får ryssen då? Var är han? Hur långt har han kvar? Han är strax framme vid varvningen han också. Ja, passerar. Har vi ny ledare där på 1.04.32. Sachnoff leder alltså just nu. Och då har också han gått väldigt fint ifrån 18,5 och ner till varvning. Och då ska vi strax ha svenskarna inne i stadion. 56 och Svan. Vasper, ja, 59 Svan. Där har vi Gunde Svan. Och där har vi också Thomas Vasper. Och nu ser ni att det har skett vissa förändringar de två emellan. Det är alltså Gunde först och det är Vasper där bakom som nu inte orkar haka på Gunde längre. Och då vet vi katsingen. Ja, det fick han i sig en hel del. Vet vi katsingen om han klarar Sachnoff här inne. Det kommer han väl inte riktigt att göra. Nej, Ryssland kommer att leda vid varvningen. Klockan stannar på 1.04.33 och 7. Och Svan är då 1,7 sekunder efter Vladimir Sachnoff vid varvningen. Gunde Svan kommer då att ta ledningen där uppe. Ja, han kommer att ha en ganska klar ledning. Oj, oj, vad Svan har gått upp över den här biten. Titta, han flög förbi några motståndare där uppe. Och så står han då och tittar på konkurrenterna. Och undrar, ska ni åka grabbar eller jag vill haka på någon av eller vad funderar han på? Ja, så har han ju Sachnoff här är ju också. Han släppte fram honom så han ja. Fick gå fram och dra Sachnoff. Sachnoff. Som var ledde tävlingen vid 25 kilometer. I uppåkta Svan så startade 2 minuter efter. Och så släpper då Gunde honom förbi sig. För att han kan ju få göra lite grovgöra nu när det börjar snöa. Kanske gå tyngre i spåret. Ja, Svan är ju så att han ligger där vissa bitar bakom någon. Så slår han till och kör lite hårdare igen. 1.45.26 är nya ledartiden. Det är 54 sekunder. Ja, det ska hända mycket här om Gunde ska tappa det här. In till målet här. Men det är bäst att ligga lågt här. Det är en mil kvar trots allt. Det var alltså 35 sekunder senare. Där får Gunde dricka. Där är ju Gunde Svan, va? Ja. Nummer 59. Och då är det ju ingen tvekan om hur det kommer att gå i det här loppet. Och Herkunen är inne på stadion. Gunde Svan har nu varit ute i 2.09.50. Och här är alltså världsmästaren över 50 kilometer och det vet Gunde om när han kommer där borta. Det är ju en fenomenal tid som han kommer att få. 2.10 där. Du tippade Björn att han skulle få någonting på 2.15-2.20. Men här slås han till alltså med 2.10-40 någonting för svensken. Det är hans sjätte femmil bara och han blir världsmästare, Gunde Svan ifrån Sverige. Han blir historisk skidåkare. Han är den andra i skidhistorien som tar medaljer på alla sträckor. Han har vunnit 15 kilometer i Sarajevo. Han vann 3 milen för en vecka sedan. Han är olympisk mästare på stafett. Och nu vinner han också 5 milen. Vilken fantastisk skidåkare detta är. Han blir också VM:s skidkung självklart. Med 2 stora titlar. Gunde Svan, världsmästare från Sverige. Han är i mål. Alldeles strax. Där ska han vara i mål och klockan stannar på 2.10.49,9. Det är världsmästartiden och högernäven åker upp i skyn. Gunde Svan ifrån Skamhet och Dala Hjärna och Dalarna är återigen världens skidkung.
skridskoteknik eller klassisk åkning. Vi diskuterar regler under hela säsongen. Gundes enda långa stad. Är den ett skämt eller ett hot? Vassbergs klisterremsor. Skämt eller hot? Jonas Nilsson, 22 år, från Hedemora. Han åker mer upprätt än någon annan. Han tar käpparna i armhålan. Den där jobbiga porten, den kom där och den klarade han väl hyfsat. Det blir bra mellantid här. 24.94, han hade en aning sämre än beräknat. Bra tid på gång. Mycket bra. 3200 delar efter ligger han. Han tog in mycket på Krishaj. Och Jonas är snabbast nu den andra delen av backen. En chanstagare, det vet ni. Släpper på för fullt här. Men håller sig hittills jättefint i banan och med säker och behärskad teknik. 25-71. Oh. Han utökar sin ledning till Bojan. Eller till Dekesa. Till Dekesa. Och fint går han. Nu här ner mot slutet. Han har 75 meter kvar. Och han håller lätt avståndet. Oh ja, 49-68. Han har ökat det till mycket, mycket. I ett grandiost andra åk. Och där står Jonas som har en viktig halvlek kvar. Och där är han iväg. Och nu håller vi i tummarna allt vad vi orkar. För det här måste få gå bra. Det skulle ju vara så trevligt. Det är en uppmuntran för den här skickliga och tekniskt så duktiga slalomåkaren från Sälen och Hedemora. Han gjorde ju en storartad upphämtning i slutet av andra åket. Går det här tillräckligt fort? Ja, ganska bra går det. 25-98. Men nu får han inte förlora mer till Soller. Nu åker han fort. Nu åker han kolossalt fort. Precis som han gjorde i första åket. Han tar stora chanser. Och det går bra. Jag tror han klarar sig. Ja, han gör det. Oh, vilket bra åk. 5300 delar. Det är alltså 49-49. Det är snabbare än österrikare. Inte klokt! 49-81 ska han göra. 49-81. För att slå Jonas. Här åker sig det där ganska fint. Så långt är ju allt. 25-90. Han har förlorat en del. Förlorar han lika mycket nu mot Jonas i fortsättningen? Så. Ja, inte mot Jonas han förlorat. Han har 8-100 delar på honom där i mellantiden. Men 49-81 ska han göra. Den saken är odiskutabel. Gör han det? Nej! Han gör inte det! Han är 600 delar för sen. Och Jonas Nilsson står ännu så länge på toppen.
Han har ännu så länge prispallens högsta nivå. Våren kommer med förhoppningar om fler framgångar. Och Tangstad är mera överraskad än skakad här. Men initiativet glider mer och mer över åt svenskt håll. Och snart har Lillen matchen i sin hand, i sina händer. Och han har lärt sig att bli riktigt aggressiv som ni ser här. Ständigt uppläxad som han har blivit av sina tränare. Och jag har aldrig sett Lillen Eklund så här aggressiv. Och övertygad och med fint självförtroende. Här är andra räkningen. Och den gamla devisen, en stor god man slår alltid den lättare som är lika god, den gäller här. Inomhus blev Patrik Sjöberg både Europamästare och världsmästare och höll i två dagar världsrekordet med 2,38. Stefan Lillövis Johansson får kontrakt med Ferrari-stallet. Och här i årets sjätte VM-tävling i Detroit, USA, kör Stefan in på andra plats efter segrande finländaren Keke Rosberg. Det var Stefans bästa placering under säsongen. Leif Bork skulle infria våra högt ställda förväntningar på Tre Kronor. I slutet av april börjar VM i Prag. Nummer 9 Krotov, 11 Larion och 24 Makarov på isen just nu. Världens bästa ishockeykedja. Och så där börjar de. 1-0 efter 15 sekunder spel. Inledningen naturligtvis oerhört viktig. Får tjeckerna ett mål här i starten så kan de bli oerhört farliga. Och det får de. Här går det undan. Det gick ännu fortare än mot Sovjetunionen. Då tog det 15 sekunder. Nu tar det bara 13 sekunder. Första gången Finland tog sig in i anfallszon irrade nämligen samtliga svenska försvarare iväg ut i periferin och Hannu Järvenpää promenerade in och gjorde 1-0 efter bara en minut och tre sekunder. En bra present till svenskarna vore kanske en veckarklocka eller två. 1-1 Peter Gradin, 2-1 Pekka Arbelius, det var period siffror efter den första perioden. Och 3-1 gjorde Tikkanen här för 2-3 minuter sedan och nu är Finland fulltaligt igen och kommer på nytt in i svensk zon och det är nästan farligt varje gång. Det är just Tikkanen och Helminen och kompani som är inne och stör. Och svenskarnas organisation är så dålig också den här gången att vi kan se Kari Soraniemi slå in 4-1 och så åker han direkt fram och blir gratulerad av grabbarna som sitter i avbytarbåset. En ganska ovanlig syn. Ja, ni ser här att svenskarna har svårigheter att placera sig, att hitta positioner i det egna försvarsspelet. Och det har ju varit det stora sorgebarnet i den här turneringen. 4-1 alltså till Finland. Finland har säkert sett till att försvara sin ledning. Och faktiskt är det Finland också som har fört spelet framåt, som ni ser här. 5-1. Rutto är det som mycket elegant kan lyfta in den där pucken.
Och Riddervall är som vanligt helt övergiven i det svenska målet. Tre Kronor gör sitt sämsta VM på 48 år och slutar som sexa. Vasilje. Farligt. Starikov. Rosicka. Och vad hände med Myskin där? Han skulle gå ut och tappa balansen och ramlade ett par meter utanför målet. Och det såg Rosicka, så han stod på ett slagskott ända från blålinjen. Efter 6 minuter och 10 sekunder. Sensationell ledning för Tjeckoslovakien. Och det var ju det bästa som kunde hända för matchens del. Ovila spelar. Rosicka upptäcker hur Myskin tappar balansen. Och så säger det bara, ja vad det nu säger, när pucken ramlar in. I nätet. Du säger bara pang. Gör du det? Ja, symboliskt. Okej. Rosicka. 1-0. Nu får vi se om Sovjet är världens bästa ishockeylag. Deiba, två gånger om och där är det 2-0. Målskytt Pasek. Och där får Tjeckoslovakien den tvåmålsledning som vi har pratat om. Och som de säkert behöver. Och som nu kommer att ge ett oerhört sting åt den här matchen. En väldigt när. 2-0. 11-27 in i den första perioden. Pasek heter målskytten. Deiba gör förspelet. Nog hörs det att hemmalaget leder alltså. Motop. Och så de offrar sig. Alla är försvarsspelare i egen zon. Alla anfallsspelare framåt. Makarov. Så Motop. Och det är mål. En markeringsmiss egentligen, den allra första framför Kralik. Ja, och då slår man till. Det är så Motop som får hämta upp den. I första hand är det Makarov, eller Makarov, som drar ut. Den tjeckiska backen. Det är Kadnes som inte orkar hålla emot. Nu är ni 12 sekunder ifrån den där jättesensationen, överraskningen. Och ifrån att ge den här VM-turneringen och det slutspel en flygande start. Liba går som en otalig ande i utvisningsbåset. Krotov sitter helt lugn på sin sida. Åtminstone ser det så ut. Han är nog inte så lugn som det verkar. Och Tjeckoslovakien vinner tekningen. Ny tekning. 5 sekunder kvar. Det här grejer tjecken. Folk hoppar upp och ner i bänkarna här i Kortovniala. Vet inte riktigt var de ska ta vägen. Bereder på ett segervrål. Och glädjescener. Av sällan skådad karaktär. Kommer nu. Ja, det är en underbar match. Det är bara att ligga lågt och lyssna och titta här, tycker jag. Sovjetunionen blir trea och Tjeckoslovakien världsmästare. Efter VM-fiaskot avgår Leif Bork och Hockeyförbundet bjuder på en karuselltur utan like i sin jakt på efterträdare. Bengt Fisken Olsson tillfrågas och tackar nej. Hans Virus Lindberg tackar nej. Tommy Sandlin tackar nej. Thomas Gradin får jobbet men tvingas tacka nej. Kvar på karusellen blir Curre Lindström, förbundskapten på ett år. Pelle Lindberg blir vald till årets bästa målvakt i NHL. We're going to see one of the most exciting players.
agree. Here comes Klubstedt in. Shot. Hey, Lindbergh beat him. That could do an awful lot for a goaltender's confidence in a one-on-one situation. The building just jumping all alone from the center ice circle. Blues makes that fake. Lindbergh goes for it and goes down. Recovers quickly enough to make that save. The one thing Bibstead would like to do is make Lindbergh commit himself, which he did. But instead of bearing down when he makes the first move to his left, he eases up and tries to put it low instead of going high. And Lindbergh... Thanks, tonight, the guy standing to the left of me, Bernie Perrant, he told me... Den 10 november kör Pelle Lindberg ihjäl sig. 1985, ett svart år för engelsk fotboll. Den 11 maj brinner den gamla träläktaren i Bradford. 52 människor omkommer och mer än 200 skadas. But now that fire is beginning to rage and the 2,500 people in that stand are panicking. They are frantic to get out. And these are disastrous scenes for the club. One can feel the heat. And that is a catastrophic sight for Bradford City Football Club. The whole stand is going up in flames. There is a policeman on fire there. He's managed to quell that. A woman being led from the stand, and there are still one or two people, and I must say it is only one or two isolated people in there. But the roof is caving in. The smoke, the black pall of smoke is rising hundreds of feet in the air, and this is a burning hell. Den 29 maj, Heyselstadion i Bryssel. Europacupfinal mellan Liverpool och Juventus. Det skulle blivit en fotbollsfest. Några av Liverpool-anhängarna startar ett bråk som slutar i en tragedi. 38 människor dör. Engelska fotbollslag bannlyses från allt tävlingsspel i Europa under 3 år. I Skandinavium i Göteborg blir Ulf Tickan Karlsson och Mikael Äpplet Appelgren världsmästare i dubbel. Oj, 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 oj! Vilken härlig bollduell! Där Tickan chansar med en stoppboll som blev alldeles för hög. Se här. Men Panske missar sin backhand när han rinsar fram. Och det var ju den bästa bollduellen hittills idag. Sen klockan 1:30. Tickan la undan fint med sin forehand utan att förivra sig. Väl placerad. Och då ska Appelgren serva en gång. Nej, det är Tickan ska serva. Lång forehandcross och det är matchboll. Mm.
Kaczynski ska serva på äpplet. Ja! Och det går ner till svenskarna i världsmästare. En strålande dubbelmatch. Härlig final. Svenskarna vinner med 21-15, 22-20. Och det är jubel i hela Skandinavien där det är nära 7000 åskådare. Meadow Road, årets häst, deltar i Elitloppet. Ett lopp med två världsrekord och svensk segrare. Mikado C har strulat till sig lite från start. Han har långt fram till bilen. Jag vet att Ulf Norin har gjort det medvetet. Han har fortfarande inte kommit fram till bilen. Han har en 20-30 meter fram fortfarande. Men han får ju upp väldigt bra fart. Men han har tappat många positioner från start. Där släpper vi fältet. Det är Minori Donchon och Brandy Hanover. Utifrån är det sen nummer 6, Viroid. Ska Viroid lyckas ta ledningen ifrån sjätte spåret? Ja, han gör det. Ja, Viroid. Anders Lindqvist, mycket, mycket snygg start, tar ledningen. Tror jag nu tar och så kallar pullar upp, släpper nog Minori Donchon till ledningen. Nej, jag trodde nästan det. Montorbion får du istället ett perfekt lopp i andra paret utvändigt. Viroid svarar Minori Donchon. Man kör första 500, går lika fort det nästan, det rör sig runt 9 igen. 8,5-9 med nummer 6, Viroid. Ja, nummer 2, Minori Donchon på utsidan. Brandy Hanover, nummer 1, får ett perfekt lopp. Meadow Road har kryssat sig fram perfekt till ett tredje par utvändigt. Kan bli farlig i det här läget. Mikado C följer på insidan. Så är det Rosalinds Gay, nummer 5. Och The Onion är sist i klungan. Viroid fortfarande alltså i ledningen. Har tryck ifrån nummer 2, Minori Donchon. Vi är upp emot det första varvet, så är det fortfarande ruskigt tempo. Där knäpper vi av och vi ligger på 10,5-11. Det är fortfarande kanonfart. Viroid fortfarande i ledningen. Har på utsidan en tryckande Minori Donchon. Brandy Hanover följer sen och så är det Montorbion. Men Meadow Road ser ut som en, ja kan man säga, en rund miljon. Som femte häst när det är 350 meter kvar. Viroid har gjort sitt för dagen. Minori Donchon, nu kommer Meadow Road attack. Drar med sig The Onion, drar med sig Rosalind's Gay. The Onion har mycket kraft kvar. Kan The Onion få en lucka? Det får han inte. Meadow Road har fått luckan, är mitt i banan och har fått greppet. Minori Donchon försöker svara. Brandy Hanover får en lucka invändigt. Meadow Road har greppet. Meadow Road, nummer 7 Meadow Road. Och Tobbe Jansson vinner Elitloppet 1985. Svensk herrgolf i all ära, men Liselott Neumann blir den första svensk som vinner en internationell tortävling. Svensk segling. Marit Söderström vinner damklassen i laser-VM för femte gången. Sommaren 1985 är plötsligt allting möjligt i den internationella friidrotten. Det var den 13 juli som Sergej Bubka från Ukraina svingades över drömgränsen 6 meter. I tredje och sista försöket. Och en bit idrottshistoria skrevs denna varma lördags eftermiddag på Jean Bouin-stadion i Paris. En amerikan var först över 5 meter, det var 1963. Och med samma meterhastighet skulle TV-sportens årskrönika år 2007 kunna visa det första 7-metershoppet.
1500 meter i franska Nice. Den gultröjade britten Steve Cram jagar landsmannen Ovets världsrekord och han jagar också drömgränsen 3:30. En dröm som funnits sedan 1957 då tjecken Jungwirth som första man gick under 3:40. Cram jagas i sin tur av marokkanen Said Aouita som är snabbast av de två, men Cram håller undan och världsrekord vinner och båda går under drömgränsen 3:30. Cram och Aouita möttes i Oslo 11 dagar senare, men inte i samma lopp. Cram valde engelska milen och resultatet blev ett nytt världsrekord. Aouita föredrog 5000, distansen han vann i Los Angeles OS, och här jagar han i sista kurvan förbi amerikanen Marie och fortsätter jakten på britten Moorcrofts världsrekord på 13:00:41. Aouita tar rekordet med en enda 40 hundradel. Var den 25-årige marokkanen besviken i Oslo för att han med 4/10 missat drömgränsen 13 minuter kunde han glädja sig desto mer en månad senare i Västberlin där han såg sin chans att på nytt gå under 3:30 på 1500 och den här gången vara först över mållinjen och dessutom ta ifrån Steve Cram världsrekordet på 3:29:67. Och han gör det, vinner överlägset på nya officiella världsrekordtiden 3:29:45, en förbättring med 2/22. Och marokkanen har när säsongen summeras världsrekorden både på 1500 och 5000 meter. Vi får gå tillbaka till 1955 då en och samma man, ungraren Iharos, hade båda världsrekorden. Utan tvekan, Said Aouita är 1985 års löpare. Det var den 16 juni i den lilla västtyska byn Eberstadt, några mil utanför Stuttgart, som Patrik Sjöberg satte nytt Europarekord i höjdhopp med 2:38. Lika glad som Patrik blev i Eberstadt, lika ledsen blev han 8 veckor senare då en okänd ryss, Rudolf Kovarnitsin, sensationshoppade 2:40 i Donetsk. Patrik hade nämligen siktet inställt på att bli första man i världen över drömgränsen 2:40. Många tvivlade på ryssens drömhopp eftersom en diffus stillbild var det enda synliga beviset. Men överbevisad om att det går att hoppa över 2:40 blev vi den 4 september då Povarnitsins landsman Igor Paklin inför tv-kameror försökte på 2:41 vid universiaden i japanska Kobe. I tredje och sista försöket klarar Paklin 2:41, nytt världsrekord med 1 centimeter. Paklin, 22 år, 1,91 lång, VM 483 och sovjetmästare tidigare på året. Det var inte bara en manlig rekordslakt friidrottsåret 85 utan även en kvinnlig, här representerad av norskan Ingrid Kristiansen, den oförglömliga rekordkvällen på Visle. Ingrid har 100 meter kvar av 10 000 meters loppet och ryskan Bondarenkos världsrekord på 31:13:78 har ingen chans att överleva. Minns ni om norskan klarade 31 minuters gränsen? Jo visst, med en halv sekund. Friidrottssäsongen avslutades med världskuppen i Australien i början av oktober. Sveriges enda representant Patrik Sjöberg vann höjdhoppet. USA vann herrtävlingen och DDR överlägset damtävlingen efter bland annat världsrekord i korta stafetten och i bild andra banans Marita Koch på 400 meter. Hon som strax ska bli av med världsrekordet, tjeckiskan Kratosvilova, springer på näst yttersta banan. Tjeckiskans rekord 47:99 daterar sig från VM i Helsingfors. Den 28-åriga sprinterdottningen Marita Koch från Rostock
som satte sitt första världsrekord på distansen i Leipzig för 7 år sedan, vinner här på fantastiska 47,60. En tid som gett henne femte plats i herrarnas SM-final på 400 meter i Västerås. Och hösten fortsätter med fler svenska segrar, fler guldmedaljer. Det här är Mechelen i Belgien och kanot-VM. Och när upploppet börjar på K2 10 000 meter är det Sverige i sensationell ledning. Det är Conny Edholm från Fridhemskanotisterna och Mikael Berger från Södertälje som har tagit ledningen. Och ingen kan hota dem, de har krafter kvar. Och det blir Edholm och Berger som vinner. Och de vinner kanot-VMs mest överraskande guld till Sverige. För Anniken Klingstad som vi nu ska börja titta på började den här tävlingen osäkert med små bommar. Vid sjunde här var hon trea, 1,34 efter Kristina Blomqvist. Anniken låg också bakom Britt Volden med nära minuten. Den norska stjärnan lyckades fint mot slutet och såg stark och segersugen ut. 55,07. Kerstin Månssons tid blev det här slagen med nära 4 minuter. Nu väntade svenskarna på Kristina Blomqvist. Snart går hennes tid ut i förhållande till Volden. Kristina hade bommat på de sista skärmarna. Med dryga 2 minuter blir hon slagen av norskan, men här har hon en andra plats när tiden är mogen för Anniken. Och Anniken har forcerat storartat på de sista kilometerna och hon kommer stormande nästan tidigare än väntat. Så här långt är det ingen som slår henne och inte senare heller. Världsmästarinna för tredje gången, det blir hon. Jonas Davidsson, 23-åring från Karlskoga, blir världsmästare i brädsegling då han vinner VM för rundbottnade brädor, den tunga klassen. Sverige återtog i år världsmästartiteln i enduro genom att vinna Six Days som kördes den sista september till 6 oktober i Spanien. Det var start mellan klockan 7 och 8 på morgnarna och målgång vid 4-tiden på eftermiddagarna. Då hade förarna avverkat cirka 30 mils körn. Under varje dag kördes också 2 motocrossprov på tid. Och ett enduroprov på tid är lite svårare terräng. Här kommer Sveriges Thomas Gustafsson på en fyrtaktare. Han kör en Husqvarna. Och han blev för övrigt också Europamästare i den klassen i år. Ett accelerationsprov avverkades också varje dag. Det svenska laget inledde med att ta ledningen efter första dagen. Sen halkade man ner till tredje plats den andra, men återtog ledningen den femte dagen och höll den även den sjätte och sista dagen in i mål. Det var mycket varmt under hela tävlingen och sikten var ofta nedsatt av damm som inte blåste iväg. Men det stora problemet var att det fanns för många dåliga, orutinerade förare bland de 400 startande. De klarade inte av långa, branta och krävande backar. Och där blev det ofta igenkorkat. Yeah.
Sverige vann alltså Six Days i enduro och blev lagvärldsmästare före Spanien och DDR. Den svenska segern berodde till stor del på att ingen av de svenska förarna tvingades bryta. I det svenska laget körde Dick Wiksell, Sven-Erik Jönsson, Thomas Gustafsson, Håkan Lundberg, Per Grönberg och Peter Hansson. Men visst finns det också besvikelser, som kanoten som var för lätt. Och kurvan som var för snäv. Dansk. Italienare. Ja, det är många. Jonas och Kristiansson satsar här. Per Kristiansson. Ser mycket frisk ut. Sveriges bästa åkare under detta år. 285. Han ser oförskämt frisk ut nästan. Och då vet vi att han är oerhört farlig. Ja, han är stark här. Han är i form. Han verkar vara i fint slag nu. Han får sällskap av en dansk också som är Johnny Welt, 103. Och där framme så ser vi de fyra ledarna. Och ser man på väg upp för målrakan för näst sista gången. Och snart återstår det endast ett varv. Och drygt 21 minuters körning utav årets VM för amatörer. Och Sverige har med Per Kristiansson där framme. Han ligger just nu allra längst fram. Ja, det är Kristiansson. Det är Per Kristiansson som har stött. På nytt. 84, nej Bent. Italienarna försöker. Per Kristiansson, ska du få en lucka så att det räcker ända hem? Ska du bli världsmästare? Det är drygt bara 2 kilometer kvar. Här satsar de verkligen friskt och stöter varsin gång av Kristiansson och Tegsten. Det är precis så som man ska göra. Precis som du har sagt. Ja, men det tillhör taktikens grundregler. Och frågan är hur nu samförståndet är nere vid, det ligger en svensk. Nej! Har Per Kristiansson gått om kull? Ja. Det är svårt att se vem det är. Det verkar att vara 85. Det verkar vara Kristiansson, ja. Det var ändå Kristiansson som störtade rakt in där. Vad har hänt? Där är den sista kilometern som börjar. Och som ni ser så kommer VM 1985 avgöras troligtvis med en kort spurt. Per Kristiansson som nu ligger i kurvan 2 kilometer ifrån målet. Förhoppningsvis endast lätt skadad. Hade allting upplagt. Åtminstone det mesta för ett VM-guld. Och så händer då detta att han kör av. Men här är det alltså en spurtstil som kommer att avgöra vem som ska vinna VM-titeln 1985. I täten så ser vi en polack. Piasecki finns där. Kjellsonski borde också finnas med. Två polacker ser jag. Ska se ifall det är Tegström längst ut till höger i hand. Allra längst ut. Och när vi kommer i rundningen här så är det bara 300 meter kvar. Och det är en polack som har gått loss. Där inne så kommer en italienare. Och så drar man upp spurten. Kommer bli oerhört hårt. I mitten också ser jag en polack. Det kommer att bli pålseger troligtvis. Jajamän. Det blir också 238. 238. Det blir pålsguld. Det är Piasecki som vinner. Hela sommaren hade Anders Lillen Eklund väntat på att få försvara sin EM-titel. Den 1 oktober blir det match i Wembley Arena.
tycker nog att Frank Bruno ser ut vara mest fit för fight i det här läget. Oj! Där! En höger sving! Träffade på hakan. Lillen går i clinch. Oj. Han är allvarligt skakad nu, Lillen. Kan han rida ut den här stormen? Bruno, han faller hela tiden. Men där går klockan. Bruno har vunnit tredje ronden klart. Ja, såklart. Lille var träffad i bakhuvudet skulle jag säga. Ganska högt upp, kanske tidningstrakten. Utav en högerkrok från Frank Bruno som vi får se här nu. Där träffar han. Långt upp bakom örat. Men så följde han efter där. På... Ja, precis. Så han tappar balansen där. Jag tror i och för sig att det var inte så pass allvarligt så att inte Lillen har hunnit hämta sig under den här minuten. Fjärde ronden. Oj. Och Lillen går i golvet. Lillen kommer inte upp och är utslagen. Frank Bruno vinner i början av fjärde ronden på knockout. Frank Bruno, ny Europamästare. Lillen var chanslös, möjligen en oavgjord andra rond. Men var i underläge redan från början. Med Torbjörn Nilsson hade det svenska fotbollslandslaget börjat vinna igen. 1985 skulle laget kvalificera sig till VM i Mexiko. Det gällde att hålla lagets nyckelspelare frisk till vilket pris som helst. Truedsson och Janne Svensson, och det är strålande gjort av Truedsson, och det är bra gjort av Janne Svensson också. Men inte riktigt tillräckligt bra. Sveriges bästa målchans i matchen, direkt i inledningen av andra halvlek. Åh, vad fint av Truedsson. Mycket snyggt och fräckt framförallt. Vi ser här hur han får bollen med ryggen och klackar den till Janne Svensson. Som gör det rätta, ska vi säga. Det vill säga lyfter bollen över en utrusande målvakt, men tyvärr för högt. Vi får se om vi kan komma rätt den här gången då. Mycket bra fotboll. Och det är en strålande målvaktsräddning. Glenn Hussein är där och bröstar fram bollen mot målet. Det är mycket bra gjort. Här demonstrerar vi just fränhet och styrka i närkamp. Det är en bra slagen frispark av Glenn Strömberg mot bortre stolpen. Ja, det där är något av hans specialitet. Ja, det är mycket tjusigt. Han slår en tunnel på Berger. Kommer förbi. Och när han störtar in i straffområdet. Så slänger han, så filmar jag. Här får vi ett gott bevis på det. Berger rör aldrig Glenn Strömberg. Jag vill gärna se reprisen för att vara säker här. Ja, det är som mot Norge. Han vet att sparken kommer och spelar så skickligt helt enkelt så att domaren går på det hela. Sen kan man diskutera huruvida det är sportsmannamässigt eller ej, men dumt är dumt. Det man snällt säger med att Strömberg är rutinerad. Är Prytz det? Ja, det är. Robert Prytz, Sveriges speciella målskytt på senare tid. 1-0. 32 minuten, andra halvlek. Fin boll av Strömberg till Nilsson. Torbjörn då, vad kan du göra? Det kan du göra, ja. Och det är du bra på. Lasse Larsson. Ja, det är underbart. Jag satt just och tänkte att Torbjörn Nilsson måste ju lyckas någon gång i den här matchen också. Precis. Och han gör det när det behövs som allra bäst.
Ja, det är underbart skönt och roligt för svenskarna. Det har varit mycket trögt i fotgången under den här matchen, men nu äntligen får vi visa att vi kan i våra bästa stunder. Just den här så kallade tvåfotdribblingen som Torbjörn gör före det här inlägget. Och samtidigt Lasse Larssons styrka att på några meter flytta sig loss, se var han har målvakten och pirra in bollen. Det är mycket starkt. Rönnberg kan ju kasta långt. Tar hand om inkastet också. Ska vi se då var Torbjörn befinner sig där framme. Ja, det är väl mot honom bollen ska gå. Ja, det gör den. Robert Prytz. Skickligt. Oerhört skickligt. Och det är 1-0 till Sverige. Såg ni vad fräck han var, Robert Prytz? Alla trodde att han skulle satsa på skott med vänsterfoten. Men Prytz gjorde det oväntade. Ryckte rakt igenom det danska försvaret som gick upp för att ställa de svenska spelarna offside. Och så lirar han in 1-0 så elegant. Rakt igenom hela den danska försvarsmuren och förbi Ole Kvist med bollen. 1-0 till Sverige efter 31 minuters spel. Ja, det var fint. Han snuvar 6 danskar där. Men danskarna har svårt att få igång något eget spel. Svenskarna tillåter helt enkelt inte det ännu. Lauritsen, det är farligt spelat. Och det är Dan Corneliusson som är framme efter slarv av både Lauritsen och Mårten Olsen. Målvakten Kvist var väl inblandad i viss mån också, men vad skulle han göra? Och Dan Corneliusson visar att han fortfarande är mannen att göra mål i just sådana där situationer. Det är spelare som gör mål på tillfällen som egentligen inte ser ut att vara någonting från början. Som Corneliusson som är så värdefulla. Och här är han framme och lyckas stöta in bollen med lite tur den här gången. Vi ser en ny långboll. Sivebäck till Corneliusson. Dan Corneliusson har vaknat till ordentligt i den andra halvleken. Vad roligt, vad trevligt. Att konstatera också att inga skador har blivit till på någon av spelarna. Hasse Holmqvist, bra. Tänk att han kom förbi där. Och inlägget är också bra. Och det är 3-0. Jajamensan. Mats Magnusson sticker upp foten i vädret och bollen tar ju en mycket underlig bana. Ole Kvist är totalt bortgjort, liksom hela det danska försvaret. Och Mats Magnusson hoppar in och gör 3-0 till Sverige. Med bara 4 minuter kvar av matchen, 3-0. Det är närmast osannolikt. Se upp nu framförallt för Hans-Peter Briegel. Som är enormt stark i luftrummet. Det är Ravelli Andrea som ser till att Briegel inte kommer fram på den bollen. Fredriksson i samma situation igen och han gör samma sak på nytt. Nickar till hörna. Han har ingen aning om vad han har motståndare. Kan vågar inte göra annat. Kan tyckas onödigt, men säkerheten främst och jag tycker Stig gör rätt. Kan också vara att kompisarna inte talar om för honom i frian här. Svårt i det här larmet på Råsund att göra sig hörd också. Aj, aj. Rodi Föller och det är 1-0 på den där hörnan som kanske då kunde tyckas vara lite onödig. Lipparki slår hörnan, Rodi Föller nickar in den, omarkerad vid främre stolpen. 1-0 till Västtyskland. Ja, det som du säger Arne, tyvärr. Vi måste konstatera att det här är en klar markeringsmiss i svenska försvaret. Vi ser reprisen här och han står helt ensam. Jag tror det är mellan Dala och ytterligare en svensk spelare. Hussein i svårigheter mot Lipparski. Hussein vände åt fel håll.
Littbarski genomskådade honom och vände bort Hussein en gång till. Och nu är det farligt och det är 2-0. Mattias Herget. Ja, ett svenskt misstag igen som bäddar för ett västtyskt mål. Och den här gången var det Glenn Hussein som ställde till det för sig och det svenska laget. Ja, tyvärr. Onödigt lite grann igen. Liten tveksamhet från Glenns sida. Och en av de stora spelarna måste betonas än en gång. Det är Littbarski här. Snor åt sig bollen helt enkelt. Vänder ett par gånger och upptäcker Mattias Herget i en underbar position. Och skottet är alls ingenting fel på. Björn Nilsson. Ja, nu då! Ja! Yeah! Dan Corneliusson, så som vi är vana att se honom. Mycket bra. Framförallt, lägg märke till hur Torbjörn Jonsson i ögonvrån förmodligen uppfattar Dan Corneliusson som störtar på mål. Och är fränare än denne fräne förster som vi har kallat honom tidigare. Räcker in bollen, verkligen härligt. Och här visar det sig att offensiv aggressivitet verkligen betalar sig. Det var svenska laget värt, helt klart. Dan Corneliusson. Så fräckt, så företagsamt och så fint här av Torbjörn Nilsson. Den inåtskruvade bollen som Schumacher inte har en chans att komma fram på. Andreas Revelli ut, Mats Magnusson in. Proffsspelaren ifrån Schweiz, Servette. Aj, aj, aj. Nu är det bara en minut kvar. Jag håller med dig nu att de där två målen i första halvlek som föreföll ganska onödiga bägge två känns oerhört tunga nu. Ja, det gör det verkligen. Efter svenska lagets insats här under andra halvleken ser det inte ut att man tycker sig om svenska killarna just nu. Det var minst ett mål för mycket för tyskarna i första. Mats Magnusson! Ja! Det är inte sant! Det är otroligt! Det är fullständigt otroligt det hela! Mats Magnusson slår in 2-2. Han har ju knappt kommit in på plan! Kan ni tänka er? Ja, det är underbart. Du behöver inte tycka så synd om dem längre. Verkligen inte. Åh, vad skönt! Helt rättmätigt detta. Fantastiskt! Och verklig triumf för svenska bänken som ju naturligtvis är enormt glad här. Vilken boll av Torbjörn Nilsson igen som står som framspelare till bägge målen i svenska laget. Så som Pierre Littbarski gör det i det tyska. Och Magnusson bara vräker sig fram. Och så kallt och så lugnt han lyfter in bollen. Ja, det är mycket kallt. Tony Schumacher kommer för en gångs skull. Han styrkar utrustningen men kommer lite sent. Och domaren blåser här av matchen. Det är fantastiskt. Matchens sista spark. 2-2. 16 oktober 1985 är inget datum som svensk fotboll kommer att minnas med någon större glädje. VM-kvaldagen då Sverige spelade mot Tjeckoslovakien och Västtyskland mot Portugal. I Prag inledde Sverige annars nästan sensationellt lyckat. Det här är Sveriges första riktiga anfall i matchen. Andreas Ravelli ut till Torbjörn Nilsson. In i mitten tar Dan Corneliusson position och slår in 1-0. Rena drömstarten för svenskarna. Torbjörn Nilsson och Dan Corneliusson visade på nytt att de förstår varandra väldigt fint. Precis som när Göteborgskamraterna vann UEFA-cupen för några år sedan. Men i och med det här var det slut på det roliga. Det svenska laget föll ihop som ett korthus, gjorde säsongens bottennapp och tjeckerna fick ta över matchen. I slutet av första halvlek kom kvitteringen, inte oväntat men mycket olyckligt. Inte minst sättet som det kom till på. Tvillingbröderna Ravelli hamnar på mellanhand och Ladislav Visek irriterar svenskarna så kraftigt att bollen trillar in bakom Thomas Ravelli. På reprisen ser vi att det är Andreas Ravelli som är allra sist på bollen. Kraftigt uppvaktad av Lille Visek. 1-1. I andra halvlek beseglades Sveriges VM-öde. Tjeckoslovakien iscensätter ett av många fina anfall. Och när Thomas Ravelli klarar det här vinkelskottet håller sig skarprättade Visek framme igen. 2-1 till Tjeckoslovakien.
Ladislav Vísek. Och stor glädje i det tjeckiska laget, som här anar en möjlighet att kvalificera sig till VM. Fint gjort av Vísek att uppfatta den här situationen och nicka in bollen. Nu måste Västtyskland vinna över Portugal för att Sverige ska ta sig till VM. Det här kan bli farligt. Det här kan bli väldigt farligt. Det är Nathro på vänsterkanten. Han har med sig Gomes. Och så väntar han lite och då hinner Västtyskland samla sig. Och så kommer Jaime Pacheco bakifrån och Pacheco får bollen. Han var den som hade bollen mest i första halvlek. Han har inte varit haft så mycket i andra. Och tiden går. Och det är kvar att spela om utan tillägg 2 minuter. Och det är 1-0 för Portugal mot Västtyskland. Och så över mitt över sidlinjen med bollen med mindre än en minut kvar att spela. Och 1-0 för Portugal. Och så kommer då Västtyskland i den förmodligen sista framstöten. Bollen till Rummenigge som låter bollen gå förbi. Och så bryter Jorge Fernandes. Och det är mindre än 30 sekunder kvar. Bremer har bollen. Domaren tittar på klockan på nytt. Det är pipan i munnen. Där kommer det långa pass. Där är matchen slut. Där är matchen slut. Portugal har emot alla oss. Pia Sundhage, vårt första kvinnliga fotbollsproffs. Klippa i damlandslaget som inte förlorar en enda match under 85 och inte släpper in ett enda mål. Hur bra är svensk damfotboll? Ja, kanske bäst i världen. Efter EM-triumfen i fjol har svenska landslaget storspelat hela den här säsongen. Se bara på uppvisningen här mot Belgien i EM-kvalet. Hörna följer. Och speciella målskytten Lena Videkull slår till. 1-0 efter bara 4 minuter spel. Matchen artade sig nu till en ren uppvisning från svensk sida. Lena Videkull påpasslig målskytt på nytt i den 9:e minuten. 2-0. Pia Sundhage spelar fram Lena Videkull. Straffspark. Och lagkaptenen, tidigare Italienproffset, Pia Sundhage, tar hand om den. Lugnt och säkert, välplacerat. 3-0 till Sverige. I andra halvlek ska det bli mål efter högerhörna igen. Och det är Pia Sundhage igen. Den här gången med huvudet. 4-0. Det blir 5-0 till slut. Och det svenska damlandslaget gör 17-0 i årets 6 landskamper. I december vinner han igen för första gången på 1,5 år, Ingmar Stenmark. Det var skönaste världscupsegern, det kan man lugnt säga. Av alla de 80, menar du verkligen det? Ja. Ja, du säger det. För att nu har jag har inte gått så bra på 1,5 år. Och därför är det desto skönare när man kan bevisa att man inte är slut på. Har det varit en svår tid det här för dig, tycker du, på olika vis? Att liksom ha den här segern kvar upp till 80 och inte ha kunnat göra människorna glada med den? Ja, speciellt när jag har vetat att jag kan åka. På träning har jag alltid gått, eller nästan alltid gått bra. Men jag har inte lyckats på tävling. Jag har hela tiden spänt mig för mycket. När vi andra åket idag så fick vi se Ingemar Stenmark i gammal fantastisk storslalomform. Du måste ha tänt på något alldeles särskilt sätt. Ja, jag visste efter första åket att jag hade mer att ge, för att
i mellanpartiet sladdade jag lite för mycket. Och sen då tänkte jag i andra åket att nu kan jag ska försöka satsa för fullt. Och jag kom in i bra rytm hela, eller från början. Och jag hade bra linje och kunde attackera för fullt hela vägen. Mats Wilander blir världsmästare på grus i Paris. Boris Becker blir den yngste att vinna Wimbledon, 17 år. Stefan Edberg tar sin första Grand Slam-turnering när han i finalen i öppna australiska mästerskapen besegrar titelhållaren Mats Wilander. De tre finns på plats när tennisåret avslutas i München med Davis Cup-finalen Sverige mot Västtyskland. Första match. Mats Wilander mot Mikael Westphal. Initialerna MW mot MW. 5-3 alltså första set. Åh, oh, vad bra. Bra, backhand. Gustav Westphal var framme för att täcka vid näven. Detta världens bästa passerfras man har där i sin backhand. 15-0. Snabbt är samlad ut. Fjärde S-et och Z-bollar. Tre stycken. Och de två sista servegamen här vann Mats blankt, det vill säga utan att förlora en enda poäng i sina servegam. Det var ju helt enastående. 9-8 vill Anders serva. Oj, oj, oj. 15-0. Den här är dubbelfel där Mats. Han såg väldigt lång ut. Men slog nog ner på linjen. Wilander har ännu inte gjort något dubbelfel. Västtysken 7 stycken. Ja, det är fenomenalt! Det var så här stol som nickade till i sin stol. Han ändrar taktiken också, Mats. Han går på ner direkt, som ni ser. Han har en väldigt snabb uppfattning. Ja. Det kan överraska Västtyskland. Han har gjort här i 2 poäng också, i stort sett. För att sen man fortsätter med det, går direkt på ner. Ja, just det. Säker service direkt på, ja. 40-0. Och då vet ni vad det betyder. 3 matchbollar för Mats Wilander i den första singelmatchen. Den andra spelas mellan Becker och Edberg. Ja, bravo, bravo, bravo. 6-3, 6-4, 10-8. Det låter klart. 3 raka. Men det var ett besvärligt och jobbigt tredje set. 0-15. Och 0-30.
ännu en sån här fin servitur på backlandssidan. Och han har skaffat sig tre nya matchbollar, Boris Becker. Bra kämpat. 30-40, Becker har ännu en matchboll kvar. Det är hans fjärde alltså. Meine Damen und Herren, ich bitte Sie nicht zu pfeifen während des Spiels, sonst wiederhole ich den Punkt. Bitte. Hallo. Ja. Ännu en sån där otrolig servetur på backhandsidan. Och Becker vinner matchen med 3-1. Bra volleyspel av båda svenskarna. Nyström, Hylander. Landes smash, ja. Bollen är slut. Och nu börjar här publiken det, ja. Förstå det är fint, att svenskarna upp. Är bra. Och så Mats in i mitten och tänker upp. Så. Och nu börjar tyskarna applådera svenskarnas fina spel. Spelat av Nyström där blev fick upp bollen, en djup volley som blev en halvlopp. Vi ska se den strax här. Där, väldigt bra gjort. Och det är fördel Sverige 1-5 och fördel matchboll. Måste han bara inte få gummiarm nu.
Det brukar han faktiskt inte på. Men i en sån här situation han har aldrig befunnit i att här har chans att spela hem alltihopa. Davis Cup för Sverige. 5-3. Oj. First service. Late. Det var net. Det var net. Serva bra. Ja. Ja, vi har varit lite stygga mot Jan-Erik och jag här, Stefan. Men det har gått över. Och tänk så fort han blev bättre förresten när vi hade klankat på honom idag. Och samtidigt och kunde vi konstatera också att västtysken Westphal hade fått leka ramen av sig och fick känna på vad som menas med David Kappnerven. Det var starkt, det var starkt. Wir grüßen und bedanken uns sehr herzlich bei den Schiedsrichtern, beim Oberschiedsrichter Monsieur Patrick Flodrox. Så slutar idrottsåret 1985. Så slutar TV-sportens årskrönika 1985. Om 10 eller 15 år gör vi årskrönikor om de här.